Det är juletid. Tankarna går till historien om Maria och Jesusbarnet. Alla föräldrar som tänker och tror att just deras små änglar är alldeles speciella och kommer att växa upp och bli något stort. Men vem kunde väl tro att deras lilla barn skulle bli en kung? Och Marias vandring på vägen från Nasaret till berget Tabor i Galileen och hennes drömmar om sitt stundande moderskap. Det ska vi sjunga om.